Det är Thomas Brolin som kommer på bortre stolpen. Och nickar in målet. Bra. Oj då, ful fällning. Och snabb frispark. 2-0. Suverän. Så ska de slås frisparkarna. Ja visst. Brolin och Mild. Vad vakert gjort av Mild att sticka i den luckan som han såg där. 2-0 till Sverige. Och så smart. Brolin, Henrik Larsson. Nu är han fri igen. Henrik Larsson. Och nu lurar han spelarna 2-3 gånger om. Vilken prestation. Och folk ramlar till höger och vänster i Bulgariens straffområde. Och backen ligger kvar där nere och undrar vad var det som hände egentligen. Inte så illa det här heller, va? Det där var kolossalt elegant. 4-0! Vilket fly! Och vilket liv! Här måste ju folk vara väldigt förvånade nu. De som såg Sverige mot Brasilien, och ser dem nu. Det här visar hur bra Brasilien är. Och det här visar hur bra Sverige är. Det är 4-0! Slutsignalen ljuder. Och det var en vacker signal, det håller jag med om. För den förkunnade att Sverige har tagit bronsmedaljer. Är trea i fotbolls-VM 1994. Det är bara att nypa sig lite här i armen. Det är sant. Det är sant. Det är närmast otroligt.